Hallå Julia! Hej! Snart färdig med steg 5 i Optimum-tränarutbildningen. Hur kom det sig att du valde att gå den här? Jag desperat letar efter en lösning på min rygg. Provat allt. Ja, vad är det för problem med ryggen då? 15 år av ländryggsproblematik. Säkert 100 ryggskott. Resulterat i diskbråck för 2,5 år sedan. Och vad har du bakgrund? Alltid tränat. Allt. Löpning, styrketräning, yoga. Jobbar som yogalärare sedan 15 år. Ja. Och nu har det gått några månader här. Vad har hänt i din kropp om vi börjar med det? Känner inte av någonting av diskbråck överhuvudtaget. Så det är fantastiskt. Och då hade du ändå provat allting innan det här? Jag har provat allt. Jag var på behandlingar, jag var hos läkare, jag var hos sjukgymnast. Jag har varit överallt. Överallt. Ja. Nej men så det är bra. Så nu vill jag se finjusteringar. Och vad har du lärt dig då på kursen? Orsaken till att jag har ont i ryggen. Om du kort skulle sammanfatta, vad är skillnaden på optimumträning jämfört med annan träning? Att vi kommer åt på riktigt grundorsaken. Jag är svag i höfterna. Rent generellt. Så jag har gjort övningar för höfterna med en PT. Så. Men nu är vi svag i höfterna som i höftböja. Alltså vi är ju pinpointer ju. Ja. Vad som är problemet. Inte bara generellt, vi är lite starkare. Vad ser du för effekter med dina kunder? För du har ju börjat implementera det här. Ja men precis. Jo, men så långt som jag ser, de som gör övningarna ordentligt har ju fått effekter. Och jag märker också att det är ett jättestort intresse när jag pratar om det. Härligt. Och så, vad kommer det här innebära för dig framåt? Jag hoppas att jag aldrig mer ska ha diskbråck eller ryggskott. Ja. Så nu är jag ju fortfarande liksom, känner mig stapplande steg och testar av min vardag att våga göra mer och mer. Inte överbelasta dig helt enkelt. Ja, precis. För att verkligen tro att det håller. Så jag har ju sagt att när jag liksom på något sätt har gått ett år och inte ont i ryggen och är ute och springer, leker, styrker, tränar. Då kommer jag verkligen säga ja, det här har funkat. Ja, men så är det. För att jag vill inte, orkar inte få ett bett stepp. Så var det här bara en metod som gav tillfällig lindring. Jag tror inte det, men jag har ändå sagt, det är ett år. Det ska man göra också. Då ska jag fira med champagne liksom. Vad kommer det innebära för dig rent professionellt? Som det är nu, jag har ju bara lagt ut ett par Instagram-inlägg bland mina kunder. Jag har 20 stycken som bara har så signat upp, ta mig. Som du ska jobba med den här träningen? Som jag är igång och jobbar med. Mm. Så min känsla är att jag skulle kunna jobba med heltid på det här. Och då har jag en kundgrupp. Mm. Jag riktar mig till den kundgruppen, men det känns som att vi kunde jobba på den här heltid om jag vill. Kanon. Det är en lysande framtid helt enkelt. Ja, det är det. Tack så mycket. Kanon, tack. Tack.